Tjena, välkommen till Övertglas, den svenska ölkanalen. Ska vi dricka Bavaria glutenfri? Ursäkta, jag ska köka tacos alldeles strax. Jag tänker att den här blir väl alldeles bra utmärkt i det här, för jag antar att... Ja, nej, men det här med glutenfritt, jag är skeptisk. Vad fan, om ni är allergiska eller är svaga i magen eller något, vad fan, köp era egna jävla produkter. Jag ska inte behöva bli påprackad sånt där. Men ja, skitsamma, vi dricker väl en glutenfri öl, för de har ju hipster reducerat det här på något jävla sätt för att få bort den. Otippat att det kommer en bil. Clean, fin, vacker. Bra skum, trevlig sejdel dessutom. Hur långt bort är bilen? Jag har testat den förut, inte på kanalen. Ja, det är en import, det är den från Holland. Nu ska jag vara tyst en stund. Jävla fitter den åt. Så är det högt, ja, det gjorde jag. En klassisk Bavaria, holländsk helt enkelt. Det är Royal Swinklers Family Brewers som äger hela konceptet då. Ligger på 5%. 7000 check-ins. Varför är det inte fler? Antalsnittet är i alla fall 268. Så ja. 19 spänn på bolaget. Jag vill ha friskt, enkelt. Det passar bra till tacos. Vi prövar. Ska jag dofta? Orkar inte. Kommer inte dofta ett skit. Medioker lager doftare. Vilket inte behöver betyda dåligt. Hej. Det var inte så illa faktiskt. Absolut inte. Det finns fräschör, det finns lite maltighet, det gör det. Men 5%, ja visst, jag hade ju önskat den lite fräschare. Men den här är ju helt korrekt i sin stil. Och om man nu av någon anledning är bajsnödig, haha, inte vill bli bajsnödig och vill behöva glutenfritt, ja men då är ju det här ett bra alternativ. För den här är trevlig och lättdrucken lager, absolut. Och vad sa jag? Bra minne. Så 268. Det är väldigt, väldigt lågt antalsnitt. Och då har mina förväntningar. Jag har ju i mitt sinne sågat den här kapitalt 1000 gånger om. Men så är inte fallet. Jag tycker den är trevlig, lättdrucken, helt okej lager, inga att bråka om. Och om man nu gillar glutenfritt, ja då tycker jag det här är ett jävligt bra alternativ. Det trodde inte jag skulle säga för 5 minuter sedan, det kan jag säga er. Men, nej men, trevligt. Betyg då? Jag druckit en lager tidigare idag, den gav jag 3-3 eller om det var 3-4. Är den här bättre? Det är ju ungefär samma. Nej men alltså, håll i hatten nu, men jag checkar in den här på 3,4. Glutenfri Bavaria från Holland, importerad. Ja, fucking nej. Den var faktiskt riktigt trevlig lager. Hur är det med ljuset här nu? Thank you.